En annan fest var då. Vi har aldrig roligt om inte Johnny kommer där. För vi liksom höjer ju ribban på festen. Bara ding, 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 sådär. Bara liksom, bum. Vi är helt annat när Johnny med. Så jävla god kille. Alltså, ja, nu har han skyldig mig en 100. 100 spänn. Jag har inte fått det än. Det känns ju lite... Koko Bahia, va? Men alltså, han är ju så jävla skön i sättet, va. Och det är en kille man skulle vilja ha med sig jämt. Lätt. Jag banger inte, jag. Skulle komma kanske... Alltså, ja, typ 50 stycken på han. Eller 60 eller 70 människor. Eller elaka jävlar. Raggar eller... Karatekillar och sånt där. Då har jag fan gått fram. Jag är fan i det där. Det där Jonne Borgs. Han jobbar med han, ja. Då har jag lätt gått fram. Ja, kanske inte gått fram första gången, men... Ja, lätt ringt polisen i alla fall och sagt att nu är det någon som får fan. Nu är det någon som ligger ner och slår han. Nu har jag ringt. Eller jag har kanske bett en polare att ringa polisen. Så att jag blir indragen för rättegången eller någonting. Det är vittnen för det. Jag vill fan inte få någon skit. Han skyller mig en 100 gång. Jag har lätt bett någon ringt polisen och hjälpt honom i alla fall. Direkt. Så dör jag direkt. Så det är ändå en polare, va. Då vill man ju ställa upp. Direkt. Ja, jag skulle vilja ha tillbaka 100, det kan jag säga. För det här kan fan betala man lånar. Tycker jag att man lånar en grej, då tar man. Fan, går inte bara ta 100. För en 100, det är nästan början på en miljon.